Jag sa att det kunde bli en fin dag då. Ja, det thank you.
34 990 kronor, $125 stycket eller £264 blir priset för de gula aktier som börsen kort kommer att bjuda ut till försäljning. Marknaden svarar 5 mot belopp, storlek A 254, B 12465 och slutligen C 23. Ja, det var skönt att komma ut ett tag.